Var det det? Ja, jag är inte van att sjunga. Alltså jag fick gå med band och man hör inte sig själv. Nej. Hes. Per tyckte det var grymt. Och att du kunde så här, ta lite ord, ta olika röster. Men hela det här projektet har varit för mig att på något sätt, okej, vad ska jag ta för röst till sån här typ av musik? Jag brukar inte sjunga sån här typ av musik. Det brukar alltid vara jazzigt och så här. Ja. Så det var, det tog ett tag innan jag kände mig bekväm i att liksom, de bara, igår de bara, skrik, kör en Håkan. Jag bara, okej, då skrek jag. Sen bara, ah, fan, det går också bra.